Är det någon som ringer ambulans? Jag vill inte att ni skadar min bror. Vill att folk ska bli skadade? Vill kan du gå hem? Håll inte på att bli uppvigla människor här. Men hur? Då tar polisen med direkt. Fan har det kunnat bli sådär? Vad gör du? Ja, det kan jag göra själv. Det blir människor ravar. Ja, jag gör Kan det. ni svara på det? Jag sitter och tittar däråt. Ja, men titta åt andra hållet. Ja, men vadå? Där? Du kan ligga sådär, det blev perfekt. Helvete heller. Det blev jättebra. Ni är väldigt väl utbildade gällande människan. Ni vet väl att det där sträcker ut senare. Om de tar ID så kan de inte köra bortfart. Är det någon som... Nu går det med din nacke. Ja, nacken går det bra med, men armen är det värre. Det sträcker ju. Plus att du håller på att spetta igenom röret precis där min hand befinner sig. Ja, du tror det? Helvete heller, jag känner ju vart vibrationen är. Det var via stenen. Corina, du säger till Tor att om folk ger ID så ska de inte åka. Om folk ger ID så ska de inte åka. Det var det sista. De kan inte bara köra bort om de har varit läck. Jag vill tejpa. Nej. Så tar han in på bussen. De kan bara... Aj, det gör ont. Ta det lugnt. Lägg den ner. Men vad fan? Ta försiktigt bara. Vadå tar det försiktigt? Ja, jag säger ju det! Men lyssna då! Om ni säger åt mig och säger till om det är ont så får ni fan lyssna när jag gör det. Det vill ligga så att det inte ska göra ont. Ja, men så här. Ja, armen går rakt ner. Ja, jag gör det. Lägg det som du vill då. Ja, tack. Tack. Nu har den där. Där. Borde vi kunna inte vända. Så vänder lite grann. Ja. Perfekt. Har du någon koll på friran? Har du koll på friran? Absolut. Det var någon som ligger. Jaha, inte klockan. Ja. De kan inte köra bort igen. Vad säger du? De kan inte köra bort igen om ni ger er läck. Stopp. Så går det. Flytta nu. Räkna lite.